I alla fall. Det är jättekul att ha Rickard och Björn som gäster. Och vi jobbar ju alltid hårt för att få hit de bästa gästerna. Och jag tycker att vi har lyckats väldigt bra. Vi har haft jättebra gäster den här säsongen. Men det finns en drömgäst som jag försöker övertala att komma hit. Kolla här. Han tar emot nu. Det enda jag ber dig om det är att du överväger mitt erbjudande. Jag vet att du är en resonlig man. En man av dina ord. Och jag har pratat med Raiola, din agent. Raiola? Varför pratar du med min agent? Varför kommer du inte till mig direkt? Va? Jag skulle jättegärna vilja ha dig som gäst i programmet. Glöm det. Det går inte. Det kommer aldrig hända. Jag gör vad som helst, Zlatan. Jag erbjuder vad som helst. Vad vill du ha? Jag gör vad som helst. Låt mig förklara en sak för dig. Tre grejer. Blöjet Emilian, en gul Lamborghini och bostongurka. Du vet, det har jag redan. Jag älskar bostongurka. Vet du det alltså? Men det handlar inte om det, Robin. Det handlar inte om det. Vet du vad det handlar om? Vet du vad det handlar om? Du frågar inte med respekt. Vad menar du? Vad menar du? Jag förstår inte. Robin, lyssna på mig nu alltså. Vad har jag gjort för dig för att du ska behandla mig så respektlöst, va? Du kommer in på tv, du får en säsong, lite tur. Du får två säsonger, orättvist, men nöja. Och sen kommer du in här på Melians födelse då och frågar om jag vill ha med i ditt jävla skitprogram. Fattar du? Hade du varit din kompis och sånt så hade jag kommit direkt för det hade varit respekt. Men alltså, nu finns det ingenting du kan göra för att övertala mig. Du vet om att bostongurka finns på flaska nu, va? Du ljuger inte? Nej, finns nu på tur. Man ljuger inte om bostongurka på sprutflaska. Det är allvarliga grejer alltså. Det vet du om. Nej, det har funnits ett tag nu. Ja, men om du ger mig den så kan jag överväga det. Ge mig den nu. Stick härifrån och så fäta i fred.